Hammarby i senaste bortamatchen. Här kommer Kingsley Sarfo. Sarfo gör det bra. Skicka bollen i mål! Och det är 1-0 Sirius, Kingsley Sarfo. Åh, vad kallt han gör det. Han rullar in bollen. Välplacerat. Helt upp hållet. Det är inget hårt avslut, men det är ett välplacerat. Även om Söderberg är där nere så når han inte riktigt bollen som rullar in i det bortre burgaven fram till ledning för Sirius 1-0.